För om det finns någonting jag älskar, kan vi få lite experimentmusik, vore underbart. Känner du? Vad känns så cool med jag det här? Vet! Okej, okay, mina damer och herrar. När man gör experiment så vet man aldrig vad som händer. För det här experimentet så behöver man lite mjölk. Och en sån här, vad heter det här? Plåt. Plåt heter det. Och så häller man ut ett tunt lager med mjölk på den. Det går också bra med en tallrik egentligen. Man behöver inte ha just en plåt. Och man behöver lite grann sådär, men det ska egentligen bara bli precis liksom som att det är lite till, tycker jag. Man får köra lite på känn. Ja. Får man prova igen om det funkar. Det vi ska göra nu, eller vet du vad, jag avslöjar inte. Det är roligt. Här, ta en sån. Okay. En färg. En sån pipett. Ska jag göra någonting med ja, den? Ja, du kan göra som jag. Man lägger ner den så här, här i mitten. Som en liten sån. Prick där i mitten bara, så. Ja, ska jag vara nära dig? Ja. Alltså man vet aldrig om det här funkar. Vi får se lite. Så här, ganska mycket färg. Vi kan ta lite rött. Så där. Oj. Lite gult är jag. Lite rött så. Nu tycker jag att det räcker. Ta inte så mycket, Amy. Jag skojar bara. Du sa att jag skulle ta mycket först. Okej, nu till själva experimentet. Man kan ta en sån här bomullspinne. Mm. Tar man lite diskmedel bara. Du kan ta en också. Så gör du efter mig. Mm. Tar man bara lite så. Man doppar den där i. Mm. Och nu, titta nu, när vi doppar ner den. Oh, det har redan blivit lite fräckt, men kolla nu när man... Det här blir ännu fräckare nu när jag doppar ner bomullspinnen här. Titta! Wow. Den liksom... Kush. Ser du? Ser du? Oj! Det blir liksom så... Wow! Jag vet! Det blir som ett konstverk. Så det man kan göra sen är att man tar kort på det här. Skriva ut det och ha som tavla. Man kan kalla det för mjölkkonst. Ja, det är snyggt jobbat. Jag kan inte sluta, jag bara... Du är ju riktigt bra.